Hejsan svejsan, det är Sari här ifrån Sari Stamping Studio. Nu är jag här med lite nyheter, mestadels nyheter faktiskt. Och det kommer vara en salig blandning ifrån både Whimsy Stamps, Tim Holtz och Sizzix Studio Light. Men också paljetter. Jag tänkte prata lite mer om dem lite senare. Men jag tänkte att jag börjar med det som råkar ligga framför mig här. Här är ett ark med stickers som man kan använda till exempel i Art Journal. Pyssel. Och då är det engelska texter. You are my everything. All I want is a little happiness. Too cute for words. Sing your heart out. Och så vidare. Det är en vit kant runt själva stickergrejen. Jag skulle nog kunna tänka mig att klistra den här först på ett vitt papper och sen klippa ut den så att man får den så att man kan sätta en 3D-kudde eller något liknande under så man får lite extra volym. Men det är väl himla käckt också att bara kunna limma fast de här som de är. Genom att plocka ut de här. Så Dutch Doobadoo. Och den heter då någonting med Doodle Text. Kan man söka på. Doodle Text. Sen finns det då påfyllning. Det här är faktiskt påfyllning. Men ja, det mesta är nytt. Det är ju sommartid. Och det är ju verkligen sommarvärme som finns i Sverige just nu. Det är ganska härligt kan jag tycka på många sätt. Jag ska se här. Jag plockar fram lite grann det som kan tänkas användas. Strax efter sommaren här nu. För då kommer ju hösten. Och jag tror inte att jag har visat dem här i någon film än. Men de finns i butiken sedan tidigare. Det är alltså set med både stämplar och stansmallar med hösttema. Och i det här fallet så kan man tänka sig att man stansar ut det här ytterhöljet här. För att få till en kort topp. Sen kan man stansa ut den här delen och lägga på något sätt. Så att man får den effekten om du tänker att du har... En kort bas som är det ljusorange och sen har du dekorationerna i lite mörkare. Och sen kan du då fortsätta bygga vidare. Och jag skulle kunna tänka mig göra sådana här upright Z-fold cards med just den här typen av stansmallar. De är himla käcka faktiskt. Sen är det ett annat stansmallsset här med lite skogstema. Så om man vänder på den här så kommer ni se den här orangea bilden lite bättre. Där får man en idé om hur man kan lägga de här lager på lager för att skapa ett djup. Sen är det underbara pumpastämplar ifrån Studio Light. Hösttema och vackra löv också på köpet. Så det här är ett bra stämpelsätt tycker jag. Bra att ha i sin arsenal och se så vackert det kan bli. Sen höst. Då snackar vi svampar. Det finns ju många som älskar att plocka svamp. Jag tillhör inte dem. Men som sagt, de är vackra att titta på i vilket fall. Den här ska man väl undvika att äta. Men som sagt, den är vacker tycker jag ändå. Jag tycker om den här röda flugsvampen. Och sen kolla in den här. Jag som är lite småtokig i Halloween och sånt här. Älskar ju den här stämpeln med snöflinga. Nej, spindelnät, sorry. Och sen en liten spindel på det. Wonderful Autumn heter själva kollektionen. Om man vill söka på det. Så där har du ett härligt spindelnät. Sen finns det då olika block med hösttema-papper. 36 papper i varje. De är 15x15 cm stora. Det är 9 olika mönster, vilket innebär att det är 4 av varje. Och då är det sådana här härliga bakgrunder som du kan bygga vidare på dina kort. Kolla vilka härliga svamparna där. Ännu mer svampar. Lovely. Så där hade vi dem. Och sen då så kommer en annan kollektion som heter Time to Relax. Och det här handlar väl lite mer om själavård och så vidare. Lite yoga, meditation och sånt där. Och här är då ett utav två olika die cut block. Och jag tänkte att jag bläddrar igenom den här. Och det är två stycken likadana. Så här finns det då en klocka och så är det väl lite lavendel och diverse tvålar och sånt här. Så allt handlar om välbehag och välbefinnande. Lykta och piano och bok och buddha och även sån här dreamcatcher, drömfångare. Och sen är mandala där och så är det handdukar och grejer. Så det här är ju käckt att kunna göra. Om man kanske ska ge bort ett spa eller presentkort på spa eller någonting till någon. Det här har ju faktiskt tända ljus också. Det var käckt. Frukost eller lite ljus. Så det är sådana här annorlunda sätt med papper får jag säga. Här är den andra då. Också då Time to Relax. Samma stuk där. Två av likadana.
Och här fortsätter det med lite blommor och te, eller växter och blad och mandala och ännu mer blommor. Och bonsai-träd, löv och blad och tända ljus och fjärilar och diverse sånt. Sen finns det då pappersblock också. Det finns, jag för mig att det är 3 stycken 15x15 och sen är det ett som är 20x20. Och även här då det är 36 ark, 9 olika mönster och 4 utav varje. Så här kommer det plankor och där var det underbart grönt och så är det gammal text och så är det lila, grönt, blått, lila, lila och så är det plankor och sånt igen då. Då kan jag ta de här andra två också. Det är samma stuk där, 15x15 och det är lila och grönt. Och där hade vi fantastiskt med budda också här vidare, där lila. Och så är det stenar och ljus och så är fjäril på det lila. Och kolla in den då, den var fin. Och sen kommer den lilla, sista lilla här. Så tar jag den stora 20x20 cm där. Där är det 2 i stöten. Ska se om det funkar så att det. Så det är samma motiv, för det är väldigt liknande motiv som är från de små, men som är lite större format. Skulle det vara som så här att ni vill ha de här fullstora, det vill säga 12x12 från Studio Light eller något annat företag, så hojta till. Jag kan ju tyvärr inte ha en arsenal med så mycket stora papper, för som sagt, jag har detta i butiken i mitt eget hem i vardagsrummet och det är ju mer än knökfullt nu. Så jag måste vara lite sparsam med sådana här stora saker som är svåra att hantera och förvara. Så det om det. Jag fortsätter då med samma tema där, Time to Relax. Och då är det ett sätt med budda, 2 stycken klockor och några mandala. Och när jag ser det här så tänker jag, wow, det här skulle vara ganska härligt att kunna göra ett eget mönsterpapper utav. I och med att de här är en behändig storlek. Och kolla vad snyggt det kan bli om man stämplar dem i flerfärgat. Det blir ju riktigt mysigt. Sen finns det då x antal engelska texter på denna. I have the courage to keep going. My creativity brings a purpose in my life. Inhale confidence, exhale doubt. I'm grateful for all my blessings. I write my own story. Men det finns ju många texter som jag känner att jag skulle nästan själv behöva ha dem för att påminna mig själv om att man duger som man är. Här är ett sätt med så man kan skapa sin egen bambuvariation där och att man kan ha lite andra löv och blad att leka med och skapa med. Och även här visar de exempel på hur det kan bli när man stämplar med olika färger samtidigt. Och det är ju ganska käckt att kunna göra det till exempel med en sån här misti eller sen stämplingsbok. Att man färgar in delar först med en dyna, stämplar av. Kanske gör rengöra med stämpeln, så tar man en annan färg och stämplar här och där. Och sen stämplar man på samma ställe igen. Och då får man ju fler färgsvariationen där. Sen finns det då ett block med engelska citat och uttryck. Time to Relax-kollektionen återigen. Allting är på svart bakgrund. Så det finns ju x antal, 1, 2, 3, det har en flygit iväg där, någonstans ifrån. 4 ark med alfabets bokstavstickers, det är bra. Sen finns det då väldigt, väldigt små texter här. Men det är citat och uttryck. Och sen det är 2 sidor sånt. Och sen så finns det då lösa ord. Och sen finns det då citat. Massor med citat, alltså. You just need to do nothing sometimes. Stop thinking too much. It's all right to know all. It's not all right not to know all the answers. Och så vidare. It's going to be hard, but hard is not impossible. It's time to move on. Mycket sånt här affirmerande, stärkande. Himla käckt. Sen har jag då några fler grejer i den kollektionen. Det är en A4 stor härlig schablon med många olika typer av mönster. Så här får man ganska mycket i en och samma schablon får jag säga. Och då kan man ju leka vidare med det. Och här ser man ett exempel på hur man skulle kunna jobba in färger genom den. Och här är en A5 stor schablon ifrån
Time to Relax-kollektionen. Den har ju också två olika mönster i sig. Så det är ganska käckt tycker jag när man kan få ut lite mer av produkterna. Det här är en annan kollektion. Det är Essentials-kollektionen. Och där har du då lite blommor. Du ser ju mönstret där uppe. Det är någon slags, jag tänker att det är lite poinsettia blommor där, eller julrosor. Här är det stjärnor. Det kan, ja just det, nu ser man dem ganska bra tycker jag, det här svarta. Men vanligtvis så ser jag bara det här vita och så undrar vad är det här vita för något. Men det är det svarta du ska fokusera på. Det är ju underbara stjärnor där. Och sen finns det stjärnor åt andra hållet. Då kan du bara få stjärnor när du jobbar in den här. Så det är en härlig bra storlek på denna också. Och sen så tänkte jag att jag kunde väl kanske hoppa in med lite Halloween. De här har ju funnits ute länge, men jag tänkte att det kan vara käckt att plocka in dem igen, för att Halloween är ändå Halloween. Och kolla här, alltså det är häxor i siluett, och det är träd, och det är vargar, och det är spindelnät och grejer. Ett underbart stämpelsätt om man vill skapa sina egna alster. Liten uggla, små pumpor och fladdermöss. Och sen har vi en annan med häxan här. Vet inte om ni ser detta så bra. Det är ju tyvärr lite svårt att se ibland. Men ska vi se om man kan försöka hålla det så att inte det blänker för mycket. En häxa på kvast. En katt som hänger med. Liten uggla. Och sen är det olika träd där. En häxkittel. Och så är det en glad häxa där. Som är lite svår kanske att se. I och med att det är en bild under till. Fladdermus, kråka, skelett, pumpa och så vidare. Happy Halloween. Så det kan vara käckt att ha om man tycker om lite Halloween tema. Och sen efter Halloween kommer ju faktiskt julen. Men de här är jättebra att ha till exempel jul i juli kort. För tomten är på semester. Så här har vi stämpelset 1, Santa on Holiday. Och där har vi 2. Så där sitter han på en flamingo flytring eller vad det heter. Badring. Och sen är det ananas som har fått tomteluvor och solglasögon. Och så är det en älg som håller på och dyker. Och där ligger han på sin handduk. Här är han på en surfbräda och där ligger han gött i en hängmatta. Så de är lite roliga. Sen har jag fått in ett sånt här set. Tanken är att det här är både stansmallar och såna här koppar som man kan sen stoppa in lite skakisgrejer. Jag ska hosta lite. Large mug. Die and shake set. Så då kan man göra egna skakkort med den här typen. Och det kommer att komma fler, men leverantören har ett slut på dem just nu. Just det, de här skulle jag visat upp också. Time to relax. Det är 2 olika set med washi tape rullar. Här kan man få en känsla för vad som finns i. Så det är 4 rullar. Det här är lite mandalastuk. Och det här är buddor. Och sen så är det då text här. Och sen är text i den också. Samma sak här, det är 4 rullar, text, och sen är det lite vackert med lila, text, och sen är det någonting med blått. Sen är det påfyllning av den här, Die Pick, som ju är jättebra att ha när man ska peta ut de här små konfettibitarna som blir kvar i stansmallarna när man har arbetat med sådana här intrikata, vackra stansmallar. Sen är det då 2 stycken olika pappersblock ifrån Studio Light. Jag får lite den julkänsla, lite retro julkänsla över det hela. Och det kanske inte är så konstigt i och med att jag ser lite skridskor och grejer här. Så man kanske skulle tänka att det här är lite peppermint-kollektionen då. Här har vi då lite vellum med olika ord. Och sen är det då sånt som du kan klippa ut själv. De är alltså inte utstansade, men det är ju bilder som du kan göra snabba kort med. Och det är 2 utav dem också, 3. Sen är det ännu fler här. Dekorationer. Och ännu mer här. Så det är 3 utav varje här faktiskt. Och sen kommer papperna. Och kolla, den var ganska mysig. Det var så här akvarelleffekt på wood grain. Och så kolla in vilken härlig grönblå. Och så är det små granar. Och sen kommer detta. Mysigt, mysigt. Och sen har vi rött och härligt. De här går ju fint att jobba med lager på lager. Men i och med att färgerna matchar med varandra. Och så är det lite polka dots och så är det stjärnor. Så den är inte dum. Och sen då så kommer den här andra som går lite med typ guld, svart och vitt. Och jag vet inte riktigt vilket tema det är. Det kanske framkommer nu när jag ska börja bläddra lite grann i den här. Jag börjar återigen med lite, det är faktiskt jul i denna också. Då är det vellum, ord
citat, uttryck. Och sen är det lite diverse grejer som man kan klippa ut själv. Och det är tre av varje där. Och sen är det små bilder där. Och sen är det mönsterpapper som kommer här då. Det är lite mer grafisk känsla i denna tycker jag. Där har vi dem. Och sen är det påfyllning av den här fantastiska 3D-embossingfolden ifrån Nelly Snellen. Flower Frame heter den här. Ett fantastiskt djup och ett fantastiskt mönster. Då plockar jag fram lite Whimsy Stamps. Det kanske är några som är påfyllning, men de flesta kan ju vara nya tänker jag mig. Penguin and Reindeer Friend. Oj, jag kanske ska ligga i bild också. Där har vi en söt liten pingvin och ett litet rådjur där som en kompis, eller ren är det väl då. Sen har du Penguin and Pup. Det är en hundvalp och en pingvin där. Penguin Christmas Tree. En söt liten pingvin som ligger i julgran. Och sen har vi Penguins Build a Snowman. Det är flera pingviner som hjälps åt att bygga en snögubbe där. Och sen Penguins Decorate the Tree. Då bygger eller dekorerar de julgranen där. Samarbete är väl alltid bra. Och sen kommer det lite grann med Halloween. Penguin Spook Night. Då är det en pingvin som har en kissemisse och så är det en pumpa. Och så är det lite Halloween-attiraljer runt omkring där. Penguin Hugs. Två stycken som kramas. Och det kan vi skicka till Alla hjärtans dag eller vad som helst egentligen. Fisherman har vi haft sen innan. Det har jag haft sen innan i butiken, men den är snygg. Hot Sip har också funnits innan. Och Large Mouth Bass har också funnits innan. Sen vet jag inte om jag fick med den här sista. Det finns ytterligare en med fisketema. En fantastisk stämpel får jag säga. För att den visar upp en fin scen runt ett rev och så vidare. Så det kan hända att jag missade den faktiskt. Vi får se här. Mystic har ju funnits förut. En fantastiskt vacker enhörning. Och så har vi den här, kolla. Jungle Bells 2 Elephant. Sådär mullig och gullig. Campsite, då handlar det om att man är ute och kampar. Och den är större än vad bilden visar här. Så det här är en positiv överraskning tycker jag. Och den som tycker om att färglägga kan ju faktiskt få sitt lystmäte här tänker jag. Penguin Beach Chair. Där ligger han och göttar sig i sanden där. På sådana här stranden. Penguin Baker. En bagare. Sen har jag haft den här sen förut då. Penguin Chocolate Surprise. Då är det en pingvin som är omhuldad av en halsduk där. Och så är det lite choklad i en hjärtvask. Christmas Elf. Penguins Under the Mistletoe. Då passar de på att pussas lite grann där. Penguin Trick or Treaters. Den här tycker jag är härlig. Halloween på gulligt sätt. Penguin Superhero. Super Penguin. Så kan jag fortsätta lite med de här. Mousy Candy Cane. Penguin Prezi. Chickadee. Ellie's Snowman. Ellie Jungle Bell Trio. Ellie's Question. Ellie's Autumn Day. Penguin Candy Cane. Den är riktigt söt. Penguin Santa. Ellie's Bauble. Då handlar det om den här hela julkulan där. Och sen är det Ellie Jungle Bell Rock. Det är tre stycken elefanter. Ellie the Special Reindeer. Ellie's Candy Canes. Nå, två stycken sådana här pulkagrisar. Ellie the Christmas Tree. Sen är det två, lite större här. Ellie Summer Squares. Med en större stämpel här bakom. Och det skulle man kunna leka med lite skakiskort tema. Varför inte? Och det är söta elefanter framifrån och bakifrån då. Burst Background. Även den är riktigt, riktigt stor. Då kan man få en härlig bakgrund där. Och här hade vi faktiskt den här fisken. Vad bra. Den här tycker jag är riktigt härlig. Då är det någon som är ute och fiskar. Där. En härlig scen inuti. Alltså den får med mycket i ett och samma svep. Hyfsat storlek på den tycker jag ändå. Så kommer det lite dit till.
Då är det katter. Catitude heter den här. Tre katter, x antal texter och så är det en sandlåda och så vidare där också. Sen är det Penguin Holiday Squares. Och de kan man använda separat. Eller så kan man skapa sig en typ comic strip grej utav det hela. Och sen har vi då Penguin Gardener. Och det är ju en söt pingvin med blommor och grejer. Sen finns det då en bakgrundsstämpel, Rain Drops. Och då snackar vi en stor stämpel. Och sen har vi en underbar Snow Flurry Background. Samma sak där, stort och härligt. Sen ska jag faktiskt visa upp lite stansmannar som jag blev riktigt överraskad och glad utav när jag fick syn på dem. Här ser man bilden. Och här är verkligheten. Hallå, det är riktigt stort. Slimline Filmstrip Die. Jag tänker mig att de här kanske funkar bra till såna här slimline-kort som är populära just nu. Men den här funkar ju bra till allt annat också. Du kan ha den stående och du kan ha den liggande. Och det får ju plats ett hyfsat bra motiv här i. Och varför inte göra ett skakiskort utav detta? Med tre figurer i det. Hallå! Här är en annan. Stor rackare så här va. Den heter Slimline Pillows Die. Och sen är det Slimline Wonky Window One. Och den är stor. Får plats för både det ena och det andra gärna. Sen har vi då Slimline 5 Frame. Så här är det gott om stygn runt omkring alltihopa. Sen är det då dubbelord. Oops! Tanken är att du ska kunna stämpla den, stansa ut den och sen stansa ut den. Och så har du dem i olika färger och lägger dem på varandra. Och så kan man ha något roligt motiv till. Här har vi någonting med Hippo. Den ena var Hippo Beach Fun och Hippo Fun in the Sun. Då är det flodhästar som har roligt på stranden helt enkelt. Sen har vi de här söta ugglorna. Happy Owly Days 1 and 2. Så ettan och tvåan. De är söta tycker jag. Sen har vi en ny. Braids. Det är alltså flätat hår. Till exempel om man är frisör eller ska ge ett kort till presentkort till en frissa eller kanske till en frisör som fyller år eller någonting. Sen har vi då Superdogs. Tre hundar och så är det texter om att vara superhjälte. Sen har vi Supercats. Tre katter även här. Och diverse texter. Och sen har vi den sista. Gossip Girls. Där tjatar hon. Ganska bra får jag säga. Då ska vi se, det är lite grann kvar här. Jag ska se om jag kan få fram en låda. Avlasta på lite grann där. Då kommer det komma stansmallar från Timpan och C6. Och jag plockar fram de som har jultema först. För det är de som råkar ligga längst fram. Jag tar dem så här. Först och främst så kommer bokstäver och siffror. Det här kallas ju då för Alphanumeric Shadow Upper, Lower och så är det Numbers. Och här kan man tänka sig att man kan stansa ut bara själva skelettet. Eller så kan man behålla innanmätet. Eller så kombinerar du båda två och kan få en tvåfärgseffekt på det hela. Det är fullt av stansmallar här i. Och både skuggan och den vanliga bokstäven stansas ut på en och samma gång. Och det kan vara bra att kunna kombinera det. Och det är snygga bokstäver, raka, rena, snygga bokstäver. En bra storlek på det hela också. De är en och en åttondels tum höga. Så det är lite mer än 2 cm, 2,5 cm. Närmare sig nästan 3. Och siffrorna likadant här då. Så det är en härlig bra storlek på det hela. Sen har vi något som heter Stunning Snowflake. Och det är alltså en snygg stansmall. Eller snygg snöflinga. Och det är två stansmallar i sättet. Det ser man här uppe. Och då kan du kombinera dem genom att lägga dem på varandra. Varför inte stansa ut dem med två nyanser som är nära varandra till exempel. Här har jag någonting som heter Ornamental Birds. Alltså dekorativa fåglar. Men det finns ju även djurkulor med där. Här är Falling Stars om jag inte minns helt fel. Yes, Falling Stars. Och det finns ju en schablon som påminner om detta sedan tidigare. Men det som är det fina med de här stansmallarna är ju att de har ju ingen ytterkant. Så då kan du göra långa längder om du skulle känna för det. Genom utstansningen där. Så kan du kanske klä en lykta med eller någonting. Här har vi Santa's Wish om jag inte minns. Och det är Colorize. Och tanken med de här stansmallarna är, som du ser här återigen.
att du stansar ut varje del i olika färger. Och sen lägger du de här lager på lager på lager. Lite grann som 3D-pussel. Den här heter Holiday Brush Stroke. Och här kan man få också lager på lagerkänsla. Lite akvarellstuk i det hela. Sen heter den här Holly Pieces. Och då är det järnex-dekorationer där. Och tanken är att man stansar ut den här och så får man själva negativet som man använder. Och så kan man ha någonting annat färgat under till. Och då kan man få en känsla för hur det kan tänka sig ut det här. Här är det då Holiday Village. Och även här finns det en himla massa stansmallar som man kan lägga lager på lager. Så tänk dig 3D-pussel fast uppåt. Sen har vi då Thin Ice. Och det är en gubbe där som åker skridskor och så är det granar i bakgrunden. Så du får med alltihopa i samma sätt. Den här heter Festive Trims. Och då är det ganska så stora kottar och kvistar och diverse grejer där. Kottarna är ungefär så stora. Ja, men de är ungefär som Mille visar faktiskt. Sen har vi då Christmas Time heter denna. Då får du lyktstolpen och du får personerna, du får granen och du får kläderna och så vidare. Fast kläderna sitter på figurerna där. Så det är ganska lätt att montera ihop dem, tänker jag mig. Sen har vi då Winter Critters. Då är det alltså julfigurer eller, och det är en jädra massa stansmallar där, som du ser. Och så gäller det att lägga dem lager på lager och skapa någonting med dem. Merry and Bright, en fantastisk font, roligt, stora ord. Och jag som alltid gillar att stansa ut ur moskummet tänker också att man kan använda dem som stämplar eller varför inte schabloner. Här finns det då Winter Wardrobe och de här är faktiskt inte dumma att använda med andra saker. Kanske har du några roliga djur ifrån Timpans tidigare kollektioner. Det finns ju de här elefanten och giraffen och så vidare. Så kan man sätta på en halsduk på den och kan man skapa lite roliga grejer med dem hela. Sen har vi de här som heter Papercut Christmas No. 2. Det finns en butik sen tidigare, Papercut 1. Och även någon annan tomte har för mig. Så det har kommit in lite grann, tjuvstartat lite grann den här kollektionen. Men nu finns väl allting inne. Så det är en häftig, ren och en rolig snögubbe tycker jag personligen är. Och det verkar inte vara... Jag tror att det är ganska många delar. Det får jag ändå tillstå att det är. Så lite grann plockepinn där va. Så är det dags att gå till Halloween, Trick or Treater. Och då är det 3 figurer. Allting byggs ifrån samma gubbe. Men du kan klä dem på olika sätt. Det är alltså samma gubbe som är här. Men de har gjort olika figurer med dem. Det är ganska smart. Och sen är det massor av stansmallar där. Så det är Skelly. Även här en hel del stansmallar som du kan lägga. När du har stansat ut allting då, lager på lager. Och i olika färger. Och så får du ett fantastiskt djup i det hela. Här har vi Gatekeeper. Och då har du liksom lite öppnade grindar och diverse stansmallar där i. Så du ser att det blir kan skapa lite djup i det hela. Den har vi underbara Arthur alltså. Kolla in! Men personligen känner jag som så här. Att det är lite konstigt att se ugglans svans eller fjädrar framför grenen han sitter på. Det är en balansakt utan dess like ska jag säga. Fötterna känns nästan som en dekoration. Men alltså, skulle jag göra den här så skulle jag då sätta grenen ovanför ugglan och sen fötterna på grenen. Är ni med? För mig känns det jättekonstigt att se det här som en inspirationsbild och så är det fel. Men okej, det är bara jag kanske då. Sen har vi Haunted. Här, Haunted House. Spökhus. Många, många stansmallar. Och så tänker man sig bara, man bygger uppåt då. Sen är det Spiderweb. Underbart spindelnät personligen tycker jag. Det är en bra storlek på det hela. Och jag återigen, jag tänker moskumme, gör en stämpel utav det. Och då kan du ju stämpla med den här också. Riktigt, riktigt, riktigt häftigt. Och sen finns det då något som heter Stacked Tiles, Triangles. Och då är det som så här att det är 5 likadana set med stansmallar. För tanken är att du ska kunna stansa ut mycket på en och samma gång. Timpan förklarar det väldigt, väldigt bra. Och som ni ser, det är en jädra massa trianglar här i.
Och då är det käckt om man vill göra något speciellt med dem. Man kanske vill göra egna schabloner med det. Och det här tänket finns i olika former, både kvadrater och cirklar och även hexagon har för mig. Kolla in vad som finns i butiken sedan tidigare. Och sen så kommer det in någonting annat ifrån C6, Geometric Winter Frame. Då är det alltså så du kan lägga de här utstansade ramarna omlott och sen bygga vidare med lite blad och kottar och sånt där. Och det finns mera stansmallar här under också. Och sen då avslutningsvis så finns det en härlig blandning med paljetter i butiken. Det är ju kul att använda dem som dekorationen i ett skakkort. Jag tycker också om att använda paljetter lite grann här och där. Här finns det en i silver till exempel. Och sen finns det även en transparent som man knappt ser. Men när man liksom har den här i sin hand så tänker man, men vad är det för någonting då? Så blir man lite intresserad av att titta vidare. Så det är inte helt fel att använda paljetter. Jag kan visa upp dem lite grann så här så får vi se hur det ser ut. Här har vi då turkosa och det är väl någonting med diskoteva för de här blänker väldigt. 800 stycken ungefär i varje påse där. Samma sak är det här, det är rött och det verkar som att det glittrar och det är disco på den också. Ska se om man kan hitta de här. Kanske inte var så himla många. Här också någonting med silver. Silverdisco. Och sen har jag kommit att det kanske finns en guld också. Kanske någonting mer. Väldigt, väldigt guldigt och glittrigt här. Men då kan man passa på att visa upp de här andra. Här finns det då babyblått och babyrosa. Behöver inte bara användas till baby, men de färgerna kallas så. Sen finns det då transparenta, eller ja, vad ska man säga. De är väl, anses väl vara transparenta, men när de ligger på varandra här så får man ändå lite färg på det hela. Sen finns det rött. Glittrigt i bild, men ändå inte lika glittrigt som de andra där. Och så är det ljusgrönt enligt tillverkaren. Med en härlig grön färg tycker jag. Och sen är det silver. Och så är det turkost. Och här, nej, här är nog den transparenta med tänker jag. Den här kanske var vit då eller någonting annat. Eller är det samma? Yes. Nej, det är inte samma. Det ser nästan ut som samma. Men oh, det är inte mycket som skiljer dem åt du. Man håller tunga rätt med att plocka dem. Här var det lite mer disco. Här kommer vitvitt. Och sen gult tyckte jag var härligt. Och sen finns det svart. Bra till Halloween. Och sen finns det då någon slags kallare guld än den här. Om man jämför dem så ser man att det är skillnad på dem. Så paljetter är roligt och det finns ju lite andra sätt sen tidigare också. Men det här kan ju vara ett bra komplement till det som finns i butiken. Så med detta så ska jag be att tacka för mig. Hoppas att ni hittade någonting som ni tycker verkar roligt. Välkomna till butiken, Saris Stamping Studio. Bye bye.